Varmt välkomna till Villarestaurangen och Sparbanken Lidköping Arena. Det har dratt ihop sig för semifinalspel här i kampen om de titlarna till som ska delas ut om vem som blir svensk mästare. Och Villa Lidköping ska i afton möta Bollnäs i den första semifinaldrabbningen. Och jag tänkte vi skulle höra lite med en av våra spelare, Johan Esplund, om tankar inför matchen. Vi skulle ha gått ut med att vi skulle haft vår tränare Johan Sixtensson här, men han har tyvärr fått lite förhinder med sjukt barn, så han var tvungen att gå på det. Så Johan får en varm applåd på vägen fram. Som ersättare till en annan Johan då. Hur känns det? Det måste bli ditt första uppdrag som tränare. Hur känns det? Ja, det känns bra faktiskt. Vad formar du för lag ikväll? Jag tänkte jag skulle vända på laget idag. Ja. Just det. Det blir lite mer rätt vän. Ja, du är Libro? Ja. Ja, det är inte fel. Hör du, hur känns det? Det är ju så här klassisk idrottsfråga. Hur känns det? Känslan idag? Nej, men det känns otroligt bra. Man är sjukt laddad. Jag sa det till Nilsson precis. Man är nästan lite nervös. Så att, men det är en bra känsla. Man ska vara nervös när det blir stora, viktiga matcher. Ja, för då har man ju en viss respekt för sin motståndare också. Och är det så att vi har lite större respekt för Bollnäs än vad vi hade haft om det hade blivit Edsbyn? Ja, det tror jag nog. Det är ju två bra lag, men när man kollar på Bollnäs så har de ju lite mer kvalitetsspelare, tycker jag. I alla positioner i stort sett, så att de kommer bli svåra. Mm. Tre spelare som sticker ut tycker jag lite extra. Daniel Berlin, Per Helmich och Samuel Hellavori som har gjort det bra idag, eller i år. Är det någon mer som du skulle vilja lyfta i deras lag? Inte lyfta dem, ska inte göra, men som du skulle vilja liksom framhäva för de som sitter på läktaren då? Nej, men så är det. De är väl de som driver det. Framförallt Berlin i spetsen är som är otroligt duktig på att driva igång de andra. Sen så har de ju bra spelare i varje lag, det tycker jag, med Westbinnars i bak. Hela vår Helmich, Berlin på mitten och sen har de ju Mikkelsson och Alpon och framåt. Så det är många landslagsspelare, så att det är ett otroligt bra lag vi möter. Men du, landslagsspelare kan inte spela någon roll, för du har tackat nej till landslaget, så det kan vi inte räkna. Nej, jag vet inte. Eller är det landslagsspelare vi ska börja räkna, då får ni börja tacka ja. Ja. Nej, men de har ju bra spelare, alltså, ja, i många positioner. Så att, men då har vi också, framförallt så har det sett otroligt bra ut i kvartsfinalen här. Och, vi har höjt oss en eller två nivåer, tycker jag. Mm. Lite nytt spel för med Villaögon sett i år jämfört med tidigare. Du har börjat komma igång ordentligt här nu på slutet och framförallt i kvartsfinalserien och kanske efter VM-uppehållet. Vad säger du om det spelet som vi har i år? Nej, men vi har ju byggt på något helt nytt mot vad det var tidigare. Jag har varit här och spelat på fler spelare. I början så var det lite knackigt på försäsongen, men jag tycker att vi har blivit bättre och bättre och bättre. Och nu framförallt när kvartsfinalserien har börjat här, eller när vi har vunnit den, så har vi höjt oss en nivå till och gör väldigt bra saker. Och framförallt som vi har fått in i laget att vi ska spela på fler spelare. Och det är väl det som gör att vi är väldigt stabila både framåt och bakåt. Många är med och deltar. Mm. Mörren är inne på, han är ute och spelar på banan nu. Innebär det att han inte styr som ledare, eller styr han som ledare fast han är ute på banan? Han är väl mer spelare än ledare nu, tycker jag, men kommer med mycket bra idéer hela tiden också, så att det är väl egentligen, jag tror att det är ganska svårt att vara både spelare och ledare, så nu fokuserar han på spelet istället och gör det otroligt bra. Mm. Hör du, vad tror du är nycklarna då som kommer att fälla avgörandet i den här semifinalserien? Vad är det som gör att något av lagen kommer gå vidare och få spela final på Tele2 Arena? Jag tror att det kommer att vara jätteviktigt att vi fortsätter på vårat spel och inte funderar så mycket på vad Bollnäs ska göra. Utan vi fortsätter att spela som vi har gjort under en längre period, framförallt i kvartsfinalserien. Och framförallt jobba stenhårt i defensiven och göra det väldigt trångt för deras duktiga spelare. Så framåt är jag inte orolig, utan en hård defensiv så ska vi ringa dem och köpa biljetter. Vill sälja dem eller? Ja, det är faktiskt supportpolisen. Ska vi ta det? Kanske det blir bra. Ja, nej, han får vänta lite, tror jag. Defensiven är viktig att den sitter. Det är ju både vi och Bollnäs
har ju varit väldigt starka defensivt i år i serien. Vi hade 77 insläppta mål och det är minst utav alla lag. Men tätt jagade då utav Bollnäs som släppte in 81. Och det skiljer alltså 4 insläppta mål på oss. Är det defensiva tjuvspelet som kommer att fälla avgörandet i slutändan? Ja, jag tror faktiskt det. Det kommer att vara det defensiva och tillfälligheter med hörnor och framförallt lita på spelet som jag gjort framförallt i kvartsfinalserien. Vi har jobbat oerhört hårt för varandra och då kommer offensiven med den. Så tänker vi, hårt jobb i defensiven så löser vi resten fram. Det känns som vi är ganska lika bollen och statistiken säger ju samma då med insläppta mål. Gjorda mål, 132 på Bollnäs, 140 på Villa. Det är ganska mycket det. Man vill ju gärna få en bild av att Bollnäs är väldigt tajta och täta och inte gör så mycket mål, men heller inte släpper in så många. Men det pratar du ju emot sig med statistiken. Ja, vi spelar väl lite på fler spelare tycker jag än vad Bollnäs gör. Och spelare framförallt en lite mer offensiv bandy. De backar hem lite mer än vad vi gör. Och de har ändrat sitt spel och flyttat upp Helmers på mitten och har varit oerhört starka efter det. Lite statistik bara då. Främsta målskyttar i de båda lagen, David Karlsson i Villa 54 varger, Christian Mickelsson i Bollnäs på 35 och sen är de följda av Daniel Andersson 28 och Daniel Berlin 21, så att vi följs åt där också ganska mycket. Ja, men vi spelar väl ganska likt så, eller tänker samma, spelar samma spelsystem på något sätt. Berlin har ju varit i Sandviken och vill väl få in det spelet där lite grann och de har gjort det väldigt bra, Bollnäs. De har ju mycket bra spelare och spelskickliga spelare som vi har, så att det kommer att bli en oerhört tuff och tajt match, ser det här. Det hoppas vi på, absolut. Och mycket folk på läktarna kommer det vara. Det är 3600 försök nu tror jag någonstans, så att vi landar på en siffra över 4000 tror jag. Avslutningsvis, du sa när vi mötte dem i serien här så sa du att de spelar så tråkig bandy så att du funderar på att sluta med bandy. Men du har ju fortsatt och Bollnäs har ju fortsatt och de spelar bevisligen lite roligare nu att de följer oss ganska bra i statistiken. Men om de då slår ut oss på ett tråkigt sätt, slutar du med bandy då? Jag tror inte att jag gör det, utan man kan ju tycka saker efter matcher ibland. Nu hade vi vunnit den matchen och tyckte att de spelade otroligt tråkigt, för jag vill att när de har så sköna spelare och lirare i laget så vill man se dem mer, tycker jag. Och framförallt deras publik och vår publik vill väl se att det går framåt och se de här duktiga spelarna, och det tyckte jag inte att de utnyttjade under en period. Men som sagt, de har 12-13 raka matchvinster i serien, så att de har ju fått in ett spel som de känner sig trygga med och liksom är nöjda med det. Ja, jag hade ju velat haft dig att säga att du inte skulle sluta för att de kommer inte slå ut det. Så det blir en icke-fråga, men det kan vi ta också. Man kan ju alltid ändra sig, precis som du sa efteråt. Ja. Hörru, varmt lycka till i semifinalserien. Se till att bjuda publiken på en riktigt härlig underhållning här ikväll. När det drabbar sig mellan lagen för första gången då i den här semifinalserien. Yes. Tack så mycket. Jag hoppas att vi får se alla. Precis, och för alla er som då inte har förskansat er en biljett så finns det fortfarande möjlighet. Ni vet hur ni gör, ni köper dem hos våra förköpsombud, Jackbergs förbutik, eller på torget på turistbyrån, eller på Gottis på Stenportsgatan. Man kan också köpa sin biljett här direkt på matcharenan. Och det gör man med start 2 timmar före matchstart i biljettluckan då. Och biljettpriserna de finner man också på vår hemsida vlbk.se. Okej, hoppas att vi får ert fulla stöd ikväll och varmt välkomna till aftonens drabbning mellan Villa Lidköping och Bollnäs.